Du ska ju bli börsproffs i sommar. Nu kommer vi börja livesända webbinarier där du har möjlighet att lära dig allt ifrån grunderna i aktiesparande till mer avancerat som fundamental, teknisk analys och mycket, mycket mer. Så det är liksom de bästa utbildningarna på Nordnet-bloggen i ett liveforum där du har möjlighet att ställa dina frågor. Det är det som gör det så intressant. Kommer du nu missa det, ja, då finns det givetvis kvar som ett klipp efteråt. Men jag uppmanar dig verkligen, gå in på Nordnet-bloggen och sen under fliken event, där har vi lagt upp ett bra gäng, de bästa utbildningarna du behöver tänka på nu i sommar. Och sen framförallt, hör av dig. Vad vill du veta mer, så ser vi till att fixa det till hösten sen. Så njut av hängmattan och solen och framförallt lär dig mer om börs och aktiehandel. Så ses vi på nordnetbloggen.se under fliken event.